Sitta vaan sitta. Fault signal detected. Taxo vaippaja. Sitta vaan sitta. Starting planet exploration. Ingen aning om vad jag ska uppgradera. Jag vann. Beware, Machine God's followers have tracked you down. Tål. Nej. Aha, och nu kommer bossen då. Ses.
Och jag vann. Fort. Starting planet exploration. Prova med yxan. Det finns inte en chans att jag överlever det här. Nej. Fick jag för någonting nu? Det lär ju säkert vara någonting för uppgraderingar. Are you ready for battle? Loading exploration progress. Accessing breaker system. Accessing upgrade system. Okej, måste man trycka restore eller? Kan vara bra att tåla lite. Initiating exploration system. Starting planet exploration. Har man kvar sitt val? Verkar som det. Loading
Värsta. Stronger. Nej, men jag gillar den här klubban. Kör vidare. Starting flat.
postaksi. Man får tillbaka så jävla mycket liv när man slår. Bara kötta. Oj, counter attack. Vilken timing. Är han hila? Vilken lag? Jag tålde. Roligt spel. Starting planet exploration. Vet jag vilket min så okej. Okej, jag har bett garanterat FIFA. Burn targets on hit. Varsel ska jag. Jag sönder 84 000 liv.
bygga, bara bygga. Starting planet exploration. Thank you.
men lycka till. Boss time. Starting planet exploration. Det är boss. Värsta boss. Så kallar fan han tål. Hej fan. Jävla skala. Yeah,
Vad fåler. Nej! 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 Fan! Sämst. Då får jag spela om. Jävla lol. Jävla wipe. Värsta level. Kolla. Här levlar man 3 levlar. Accessing breaker system. Är det kopplarna? Så. Det tål jag med. Tåla vad tål. Indexing expedition record data. Daha. Initiating procedure for new exploration. Starting planet exploration. That's a new beginning. What if I do? Hehehehe, ska lissa. Så är den useless.
Nu är fan overheat. Beware. Machine God's followers have tracked you down. Men hur ser jag vad vapnet gör egentligen? Starting planet exploration. Daj. Precis, precis. Thank you.
Indexing expedition record data. Accessing breaker system. Ready to upgrade. Accessing toy worker system. Fault signal detected. Starting planet exploration. Det blir fan inte lättare det här spelet heller. Även fast det första banan. Machine God's followers have tracked you down. Thank you.
är det bara boss. Boss på boss. Starting planet exploration.
Warning. Machine God is keeping an eye on you. Boss-dags igjen da. Starting planet exploration.
Sand Shark. Okej! Accessing breaker system. Accessing breaker system. Connecting to breaker system.
breaker system. Connecting to breaker system. Initiating exploration system. Starting planet exploration. Starting planet exploration.
Starting planet exploration. Machine God's followers have captured Dell. Starting planet exploration.
Det går ju inte det här. Accessing breaker system. Changing battle system. Initiating exploration system. Starting planet exploration. Starting planet exploration.
Master. Accessing breaker system. Connecting to breaker system.